Ja, efter ett litet uppehåll här över helgerna så är TV Tillberga tillbaka. Vi önskar en god fortsättning på det nya året. Vi tänkte börja med att lämna över ordet till Anders som har lite information att ge oss. Hej allihopa! Nu är det nytt år, nya utmaningar. Det är 2015. Och det kommer att hända en hel del här 2015. Det blir en stor omflytt med våra förskoleavdelningar och det blir nybyggnation inne på skolan och det blir Medborgarhuset. Så det är mycket som kommer att hända 2015. Och så titta på vår hemsida och här på TV Tillberga för information. Det som har hänt nu hittills, det är ju att Hundrastgården är färdig. Så att nu är det bara ner och ta med era hundar ner och umgås där i den fina nya inhägnaden. Där nere på, vad heter vägen? Industrivägen bredvid JB Smide med vår nya Hundrastgård. Kom ihåg att besöka den, nu är den färdig. Det som kommer att hända också som jag sa, det är att vårt bibliotek kommer att flyttas till Medborgarhuset. Så det är nu stängt. Viktig sak är att ni som har böcker som ni har lånat, behåll dem tills vi öppnar igen i Medborgarhuset. Och det kommer att ske i planerat mitten på februari, vad vi vet nu. Så lämna inte in några böcker i lådan utanför biblioteket, för den blir snabbt full och då blir böckerna förstörda. Så behåll böckerna tills biblioteket öppnar igen. Ja, sen är det ju så att det här byggnationen också med Medborgarhuset, det håller på, det fortlöper och det går jättefort nu. Och det ser jättefint ut och vi kommer att komma tillbaka med mer information om det inom kort. När vi planerar att inviga huset och hur det ser ut när vi ska börja med det här medborgarprojektet nere i källaren. Vi håller på att planera nu och vi söker pengar och det rullar på bra. Så vi kommer snart komma ut med datum, helger, där man kan anmäla sig för att vara med. Och vi kommer även att berätta vad det är som kommer att behöva ske respektive helg. Där kommer det att komma datum snart. Sen också en påminnelse om den här kursen som kommer att vara nu på torsdag i restaurang Rallarosen. Det är Vett och Vatt där Sandra Wengren från Vett och Vatt, från Västerås stad, kommer att hålla kurser i hur man kan tjäna pengar och hjälpa till att spara miljön genom att minska sitt energiförbrukning. Det kommer att vara alla typer utav tips, hur man spar direkt och sen så hur man läser av sin elräkning på rätt sätt och man kan jämföra vad som är bäst och vad som är bäst för miljön. Missa inte den chansen. Det är en kostnadsfri utbildning som Västerås stad bjuder på och den kommer att vara beroende på hur många vi blir, en till tre gånger. Så att jag tror att det kommer bli kanske två gånger nu. Och det kommer bara att vara mellan 18 till 20.00 på torsdag börjar den nu. Och det kommer vara då i Parkgården restaurang Rallarosen. Och det här är jätteintressant. Det här är någonting som jag själv har forskat en del i och det finns mycket spännande grejer. Till exempel det här, vad är en LED-lampa? Vad är en halogenlampa? Vad är kilowatt? Det här med halogen till exempel är ju väldigt intressant grej. Och det är en gammal grej som man har kommit fram nu. Det är, man har forskat mycket i det här med genforskning. Så är det ju, har man den här lysmaskan, de lyser ju naturligt. Så har man då tagit fram genom genforskning den här själva genen. Halogenen som man kallar den för då. Och liksom, jag vet inte hur det har gått till rent tekniskt. Men man har alltså fört över den här till lampan då. Och så föddes halogenlampan. Det är ju jätteintressant. Så det är sånt som är bra att kunna. Nu har jag gått, ja, i alla fall. En annan sak som är kilowatt. Det är också ett sånt här spännande när man läser sin elräkning då. Kilowatt, vad är det för något? Det är bara lätt att man betalar räkningen. Men det är faktiskt så att det här kom till när Chuck Berry var i konserthuset i många år sedan nu och spelade. Hjälpte man till att bära in utrustning och då var det jättetunga grejer som man liksom bar in så här. Oj, den här var tung. Vad vägde den här? 100 kilo, what? 100 kilo watt. Och det var så det började med kilowatt också. Ursäkta, nu ringer det bara här ska jag säga. Ja, det var Anders. Ett ögonblick. Det är Sandra, hon som håller kursen, Sandra Wengren. Ett ögonblick. Hej. Nej, det stämmer kanske inte det där jag sa, det sista, nej. Nej, det är riktigt. Nej, förlåt. Ja. Ja, jag kan gå kursen nu. Det är nu på torsdag. 18.00 i Parkgården. Ja, men då anmäler jag mig. Ja. Hej då. Och förlåt. Hej. Ja.
Det var Sandra som ringde och det kan det där sista kanske inte var riktigt sant. Ja, i alla fall så tänker jag i alla fall anmäla mig till kursen nu 18.00 till 20.00 nu på torsdag i restaurang Rallarosen på Parkgården. Ja, det var väl allt för den här veckan. Och nu över till Stefan igen. Jag har ingenting mer att säga just nu. Över till Stefan. Och nu ska vi se ett inslag som Vilma Stockvall Karlsson har gjort. Hon har träffat representanter för ett par fritidsgårdar som ska åka på en spännande välgörenhetsresa. Precis som Vilma gjorde med sin familj för ett par år sedan. För ungefär 2 år sedan så åkte jag och min familj till Gambia på en välgörenhetsresa. Vi samlade ihop skor och kläder och lite allt möjligt i deras skolgång. Nu så står vi här på Pettersbergs fritidsgård och de ska göra en liknande resa med 2 andra fritidsgårdar. Här är 2 av dem som ska följa med på resan. Vad heter ni för något? Jag heter Veronica Eriksson och jag jobbar här på Pettersbergs fritidsgård som fritidsledare. Och jag heter Maja Boström från Växthuset fritidsgård, en av ungdomarna som ska åka. Kan ni berätta lite om vad ni ska göra? Ja. Nej, vi ska åka ner till ett barnhem då i Uganda som kallas för våra skitungar. Dit vi ska åka ner och jobba på barnhemmet, umgås med alla barn och... Ja, men vi ska försöka hjälpa till i den mån vi kan med det de har behov av. Och sen tar vi också med oss insamlade kläder och så till dem då, som vi kommer lämna över på plats. Och, men rycka in där vi behövs helt enkelt. Varför har ni valt just det stället? Det började med att vi på ett planeringsmöte i personalen, i personalgruppen, bestämde att vi skulle starta ett insamlingsprojekt av något slag. Så började vi kika runt lite på internet för att se vad som fanns och då hittade vi det här barnhemmet som drivs av en svensk tjej. Och hon har även en blogg och hon finns på Facebook, vilket är väldigt bra idag när vi jobbar med ungdomar som använder så mycket av sociala medier. Så tanken är att de ska kunna följa barnhemmets arbete själva så inte vi behöver stå för all informationsflöde till dem då. Och sen kändes det lite extra varmt om hjärtat att det är ett litet projekt bara. Hon driver det här i princip på egen hand. Emma Kock heter hon. Så det är inte någon stor organisation som får bidrag från många andra håll. Utan Emma är helt beroende av sådana här mindre insamlingsinsatser då, för att kunna driva det här barnhemmet vidare. Så det är flera aspekter i det hela. Men, Varför vill ni åka på den här resan? Ja, vi vill åka på denna resa på grund av att vi lär oss mycket själva. Vi vill se hur andra lever i denna värld och inte bara här hemma. Och vi vill ju ta med oss det här projektet för att visa andra hur levnadet är där nere. Och vi alla lär sig av det. Ja, precis. Och ett av syftet som vi har från fritidsgårdens perspektiv med det här då är ju att våra ungdomar ska få en lite större omvärldsförståelse och ökad empatiförmåga och så vidare. Vi vill väl kunna berätta vidare det här för andra ungdomar också som kanske vill ta del av det här i framtiden. Och de lämnar ju kanske bidrag, de hjälper till och jobbar på sidan. Och de får ju också lära känna barnhemmet där nere och få växa på det sättet av att man kanske tagit det ansvar och hjälpa till. Precis, och eftersom att vi jobbar på fritidsgårdar eller besöker fritidsgårdar som ungdomar så tror vi att vi kommer kunna sprida det här budskapet på ett bättre sätt när vi har varit där och på så sätt skapa ett större engagemang hos övriga kollegor och ungdomar så att alla bidrar på sitt bästa sätt. De ungdomar som inte ska med och resa, hur har de varit med och bidragit? Ja, genom insamlingar av kläder till exempel. De har ju lämnat fotbollsskor och jeans. De har ju varit med på kanske insamlingsprojekt då vi haft. Om vi har stått och pratat med lite folk på stan eller liknande på fritidsgårdarnas dag eller något så har de kanske bidragit med att hjälpa till att sälja fika eller bjuda på fika och prata med alla möjliga olika om våra projekt. Alltså de bidrar ju på alla möjliga sätt med insamlingar och allt möjligt. Ger information och sånt. Sen har vi här på Pettersberg fått ett uppdrag från Västmanlands fotbollsförbund också. De har ju en pågående futsalserie nu, en inomhusfotbollsserie. Där vi har fått sekretariatuppdraget. Och där jobbar ju 8 av Pettersbergs ungdomar
med det här sekretariatet då, under en period av nästan 4 månader. Och då skänker de ungdomarna halva sitt arvode faktiskt till barnhemmet. Så det är stort. Och det är 8 stycken som inte ska med på resan som jobbar med det uppdraget då. Så vi är jättetacksamma att vi har fått den chansen av VFF. Och sen är det jättefint att se ungdomarna som faktiskt går dit helg efter helg och gör det här och skänker, som sagt, var halva sitt arvode till barnhemmet. Så det är stort. Hur många är det som ska med? Ja, det är ju 6 stycken som vi ska åka. Det är 3 ungdomar och sen är det 3 vuxna. Och det är ju sambandet mellan Pettersbergs fritidsgård och Skallberget och växthuset. Så det är 3 ungdomar, alla från varsin gård och 3 vuxna. Det är vi som kommer åka ner till barnhemmet. Hur gamla är de barnen som bor där? Jag vet inte exakt, men på ett ungefär så är de väl mellan 7 och 18 däromkring. Så det är en ganska stor spridning på åldrarna. Jag vet att det kommit in några nya barn nu här på sista tiden sen efter jul, som jag tror är lite yngre. Och de äldre har ju varit där i några år redan. Och de är så pass gamla nu så det är dags för dem att kliva in i vuxenlivet. Och där försöker Emma jobba aktivt med utslussningslägenheter som ligger i samband med hennes eget boende. För att de ska få en bra och smidig övergång in i sitt självständiga vuxenliv då, till både egen bostad och arbete. Och det är ju fint att se att jag kommit dit, och sen ger ju det även plats för nya barn då, på barnhemmet. Vad har ni tagit med er för saker? Ja, det vi har tagit med oss då är ju för det mesta det som de har behov av, det är ju jeans och fotbollsskor. Sen har vi också tagit med oss det bidragen vi har fått insamlat från olika människor som vi hjälper till. Så det är ju vår insamlingsbudget och sen lite skor, lite kläder, det är lite annat som t-shirtar och liknande som behövs där nere. Det är det vi tar med oss dit. Varför bor de här barnen på barnhemmet? Vad har de för bakgrund? Barnen på det här barnhemmet är i första hand för detta gatubarn som av olika anledningar har hamnat på gatan. Och det är ofta för att de har lite trasiga familjebakgrunder, kanske föräldrar som har gått bort eller är psykiskt sjuka eller missbrukare. Och det är lite olika. De är ju 21 pojkar där nu och de har ju lite varierad bakgrund, men ganska kraftiga missförhållanden i hemmiljö är väl orsaken för de flesta. Och då har de fått en chans nu då, till ett bättre liv och utbildning och så vidare. Kommer ert arbete fortsätta efter resan? Ja, det kommer den göra. Vi som arbetar med det just nu, vi som ska åka ner, vi kommer hålla på ända fram till sommar. Så kommer projektet fortsätta som ett insamling hela tiden. Så vi kommer ju fortsätta med olika insamlingar, olika dagar vi har insamlingar, vi träffar folk, vi pratar. Så projektet kommer ju nästan för alltid fortsätta, det kommer ju alltid rulla runt och vi kommer ha det som vår insamling på våra fritidsgård. Det är vårt projekt som är här. Mm. Det kommer genomsyra vår verksamhet förhoppningsvis i många år framöver. Så vi har inte suttit något slutdatum på det, utan vi tänker väl att vi ska fortsätta så länge behovet finns. Om ni som tittar på det här inslaget också vill vara med och bidra till barnhemmet så kan ni göra det genom att sätta in pengar på barnhemmets bankgirokonto. Och det bankgirot hittar ni på barnhemmets blogg, skitungarna2011.blogspot.se. Ja, det var allt för den här veckan. Ha det bra, så ses vi.
Välkommen till nya Rallarosen. Rallarosen, oemotståndligt god.